Maria, ja. Du ser bättre ut än någonsin får man säga. Tackar. Vad har du gjort något, är det något specialknep den här gången? Du ser verkligen hård ut. Ja, jag har nog börjat min diet lite tidigare. Okay. Och lagt upp min träning på ett lite annorlunda sätt. Ah, okay. Jag har kört mer intervaller faktiskt. Jag fick till med förra gången när jag tävlade att jag hade några delar av kroppen att förbättra. Och det har jag satsat på. Mm. Och det är mina ben, rumpa och bröst. Och det har jag satsat på bort och lagt intervallträningen nu som då gynnar de delarna. Ja, och du hade ju väldigt, väldigt bra axlar också måste jag säga på scenen. Vad har du, vilken axlar har nog varit lite mer. Ja, men det har alltid varit det. Men har du någon, liksom, någon så här favoritövning som du känner att den här är hemligheten bakom axlarna? Nej, jag tror det är väldigt mycket genetiskt faktiskt. Fast visst, de svarar ju bra på träning. Ja, okay. Men jag har nog mycket gratis där i genetiken. Ja, men det är skönt. Man måste göra, det är härligt när man har någonting gratis i alla fall. Så man får. Men när började du dieta då? Alltså jag började någon gång i april på riktigt sådär. Men sen, jag brukar alltid mentalt börja någon månad innan. Mm. Så att jag började liksom förbereda mig att nu får jag dra in på vissa saker. Och så. Ja. Sen har jag kört på väldigt låg kalorintag. Hur lågt har du gått då? 1200. Ja, okej. Och vad, då är det liksom, har du dragit ner mest på fettet eller kolhydraterna? Kolhydraterna. Så du har kört nästan lite keto och dietar? Inte riktigt. Men utan jag har kört någon slags trappa så att jag har gått upp och ner i kolhydrater beroende på vad jag har gjort under dagen. Liksom. Och intervallträningen då, har du fortsatt med den hela vägen fram till tävling? Ja. Eller? Ja, du har det? Ja. Ja, okej. Och du har inte känt att du har inte blivit sliten av den? Nej, det har gått jättebra. Kanon. Ja, kul. Har du planer på nordiska eller någon VM eller något sånt där? Det beror lite på hur det går här. Ja, men vi kan väl nästan säga, om man inte är helt ute och cyklar så borde du åtminstone vara topp 2 i alla fall. Sen får man väl se. Vet man aldrig, vet du. Nej. Men om jag hamnar där så är nordiska jag. Mm. Mm. Ja, okej. Veteranklassen. Ja, just det. Ja, men då så. Då får vi önska stort lycka till då. Tackar.